verkar vara som att de flesta ligger och sover. Eller? Det är tidig morgon och jag har precis lämnat huvudön Malta för att besöka två andra populära öar strax norr intill. Färden bjuder på ett lugnt hav och nybryggt kaffe. Comino är den första ön som välkomnar oss med sina dramatiska klippformationer. Här på Comino så finns det ett hotell med tillhörande bungalows i andra viken. Och tre personer är bofasta på ön. Kan tyckas som en lugn och stillsam ö om du nu inte vore för den blå lagunen. Thank you. See you soon, eh? Getting ready for today. Preparing, sir. Preparing. Yeah. Ja, det här är ju en ovanlig bild av Blue Lagoon. Ni som har varit här förut, ni förstår vad jag menar. Klockan är 7 på morgonen, det är bara jag här. Men om ett tag, 1000, 2000 kanske, badglada besökare. Ja, ett litet restips. Om ni vill uppleva Blue Lagoon innan alla andra, då får ni vara morgonpigga och komma hit så här strax efter 7. Och det är inte så dumt att vara morgonpigg, menar jag. Strax intill Comino ligger ön Gozo. Med en helt annorlunda vardagskaraktär, vilket främst beror på att det är ett levande samhälle med cirka 35 000 invånare. Men jämfört med Malta är det här lugnare, mer lantligt. Många är det som tycker att Gozo är ön som lockar mest av de tre. Ofta kallad den gröna ön, men med inslag av stadspuls och historia om man så önskar. Gozo lockar även med sina lokala smakupplevelser. Vilka små söta havsbassänger kanske några av er tänker. Men icke då. Det här är saltproduktion. Den viktigaste smaksättaren i köket. Enkelt förklarat skulle man kunna säga att det salta havsvattnet planteras i bassängerna under maj månad och skördas i augusti när vattnet dunstat. Det här är en familjeaffär. Fem generationer har producerat salt här. Och här sitter en av dem. Hej. Yes. Good. Yes. I need some salt, eh? You cannot live without the salt. Lovely. Taste of Gozo. Gozo, yeah. En annan smakupplevelse av Gozo presenteras av Ricardo. På hans gård dit vi besökare är mer än välkomna för att bland annat smaka på hans färska, smått magiska fårost. So this is the magic. Yes, this has already been turned into cheese. So, you can so see. Fast. How fast. How fast is it? It took like an hour. 1 hour. From milking. Some sea salt from the salt pans and in Shweini. But you have different cheeses here now. Yes. This is the very fresh. This is the very fresh. This is what we call it ready to be preserved. And then we have the
The red one, the preserved one. Okay. But we can taste them all. Yeah, lovely. I would love to. The same milk, the same cheese, but in different stages. 3 hours ago, 2 hours. Yes. 2 hours, yes, very yes, fresh. Yes, very, very fresh. Mm. The best cheese on Gozo. You said it. I know. When guests coming here, they can also have some wine. Of course. Because you produce wine. Yes, I produce wine as well. But it's so early in the morning, so I normally we start after 12 o'clock. Yeah. This one preserved in pepper. It's the same cheese, but different taste. Pepper cheese. Pepper cheese, yes. It's nice. No, it's nice. It's nice texture. You know? And how do you recommend to eat this? I mean, this is tasty, but do you eat it with... No, we prepare it with fresh tomatoes, mm. with some olives, like lunch. Yeah. You know, of course, we use wine and we of prepare... Of course, wine. Chili and tomato. Yes, yes, yes. Mmm. Tip top. It's really fresh, yeah, really fresh, that. Trots öarnas klippiga kust finns njutbara badplatser. Så även här på Gozo, och Dveira är nog den mest populära. Hit lockas sportdykare, badentusiaster och så alla vi andra. För er som inte vill simma genom Dveira-grottan så går det alldeles utmärkt med båt och uppleva miljön. Jag skulle nog kanske rekommendera det. Det där ser rätt skönt ut. 70 meter lång. Ni som har varit här förut märker ju att det saknas någonting. The Azure Window, det blå fönstret. 2017 så rasade den här stenformationen. För er som inte vet hur det såg ut. Så såg det ut så här. Och nu ligger det under havets yta. Nu när klippan ligger under ytan har den tillsammans med det blå hålet än mer gjort Dveira till en populär plats för sportdykare. Ja, det är många som lockas till Gozo under sin semester. Dels för att den är lugn och grön, och dels för att den är välsmakande och historisk. Och för den som är morgonpigg så ligger den bara ett stenkast från ett morgondopp i den blå lagunen vid Comino.